Varför vill vi inte längre vara fria? Varför vill vi ha en förmyndare som håller reda på vart man ska länka, vad man får kritisera, vilka åsikter man får ha? Först har vi kompositionsfel slutet. Att det inte är så farligt att berövas en specifik frihet följer inte till att det inte är så farligt att berövas många av våra friheter. För även om varje enskild frihet bara är en specifik frihet, är summan av de här mer än så. Det är inte så farligt att man inte får kritisera olika religioner, svara på religiösa anspråk, röka mentolcigaretter, ifrågasätta olika kulturyttringar, servera öl utan att inneha stekbord, ställa ut tavlor som är haram. Men summan är större än varje del. Sen har vi även en bristande acceptans för att människor är olika, en konsensuskultur. Om man kommer fram till en vägkorsning där man bara får svänga höger, så kan man tänka att det inte gör något att man bara får svänga höger, eftersom man ändå hade tänkt att svänga höger. Men då människor är olika kan det som inte är något problem för en person vara ett jätteproblem för en annan. Man kanske tänker att det inte är så farligt att ha en präst som välsignar skolbarnen på skolavslutningen, eftersom jag själv ändå gillar kristendomen. Tankefelet är uppenbart. Men jag tror att det största problemet är att den som tar sina fri- och rättigheter för givna helt enkelt inte kan tänka sig hur det är att vara utan dem, och istället fokuserar på att man inte får göra någon ledsen genom att säga att han, hon, hen eller hum har fel.